Då är vi igång här av Bayernpodden 558. Efter torsk mot eh, Gnaget och humöret är uruselt. Jag tycker inte han gör en dålig match, men på slutet där när han skickar ut bollen och bara ger dem ett inkast. Ja, det var brutalt och det var just då vill man ju bara dra till Västerbron. Och... Ja, ja, det var väl lika lång kö dit ja. inför arenan innan matchen.